Tvivel si ser vi i sekvensen Det konvergerar sakta i en riktning Då vet vi, då vet vi Då vet vi att det rullar Ja, det rullar, det rullar det lutar. Det det. Det lutar. Kära vänner. Det är fantastiska tider. Ingenting är så likt. Varje dag händer det nya fantastiska saker. Den djupa staten i sina grundvalar. Vi tar oss mellan varven för pannan och slår oss på knäna av skratt om vartannat. Det är snudd på tragikomiskt. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det handlar om att skapa en mer medvetet medveten befolkning. Och sanna mina ord. Det har aldrig gått bättre. Det är onsdag. Det är den 24. Mars 2021. Och då... Då är det dags för onsdagsmys! Ja, det hände mycket och som vanligt så vill vi börja med att tacka er för era intensiva insatser i det här projektet som vi gör tillsammans för att skapa en mer medvetet medveten befolkning. Man kan ibland misströsta lite grann. Det händer mellan varven. Men jag kan som eh, säga som så då att eh, det har gått tyngre än vad det gör idag. Det kan jag garantera. Det är oerhört glädjande att se era insatser i diskussioner i trådar. Även om eh, det är rätt uppenbara grejer sådär. Men fantastiskt att ni hittar så mycket kringinformation i det här som gör att vi kan väva samman de här olika perspektivens sekvenser och få en korstabulering som säger så här att ja, det här kan väl ändå inte ske helt utan att någon känner varandra eller känner någon annan. De känner varandra. Och det, det börjar bli helt omisskännligt tydligt. Så tack för att ni följer kanalen, får fler följa kanalen. Tack för era bidrag och gå över på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer telegramtjänsten. Det är så att Donald Trump och Trump-administrationen i USA har naturligtvis varit väl medvetna om vad som krävs för att tingens ordning ska kunna förändras till någonting som är mer långsiktigt hållbart globalt. Det går alltså inte att bekämpa en global företeelse som den djupa staten genom att agera själv på hemmaplan enbart. Det går alltså inte som utrikespolitiken är vad som verkar styrande för inrikespolitiken. Så för att Donald Trump och för detta Trumpadministrationen då ska kunna bli av med en djupa stat så krävs det också att Kina och Ryssland gör sin del i den här ekvationen som faktorer. Och vi kan alla se vad det slutar med och det har med förstoringsglas att göra. Och det har med Eriksson Globe att göra i en illustration av Johanna. Den känner nu alla till och alla ser hur det här hänger ihop. Och som sagt, vi har postulerat då att det här kommer se lite trist ut för NATO, lite halvrassligt ut för EU och Israel i sin nuvarande form kommer inte att förbli en teokrati som det är nu. Och sen har vi postulerat en hel rad massa saker också, men ja, som alla kan se så det blir vad det blir helt enkelt. Det rullar. Ja, jag vet inte om det är bra eller dåligt med de här bekräftelserna som kommer in nu i en stridström. Men det är klart att det är bra på ett sätt och samtidigt är det ju liksom lite... Ja, då är det klart. Men det är ju det som är själva poängen som alla har konstaterat med familjen. Kan vi inte prata om något roligt någon gång? Ja. Det kan man ju tycka att man kan göra någon gång kanske, men det beror ju på vad man tycker det är roligt då kanske. Mm. Ungefär samma sak. Kan vi inte prata om något roligt någon gång som betyder något? Ja, ni har alla varit med om det här och, och det är ju naturligtvis en tragedi och som ni har påpekat i trådarna och återkommande där. Förtjänstfullt, ska jag säga mycket förtjänstfullt alltså. Att det här att det är Oftast svårt att bli profet på egen gata. Det är liksom vad det är i den delen. Man kan ju tänka sig att när NATO-chefen får AstraZeneca-vaccin. Och det är hans syrra som är ordförande för Norska Folkhälso myndigheten som har satt stopp för AstraZenecas vaccin. Då kan man ju säga att det verkar nästan lite halvparadoxalt det här. Faktiskt. Men som sagt, den djupa staten har för vana att spela båda sidor i en kuliss. Och så är även fallet i det här och det måste så säga, uppmärksammas. Folk måste förstå, eller människor måste, befolkningarna måste förstå, att de har blivit utsatta för ett vansinnigt grovt bedrägeri under så lång tid som vi kan minnas och flera generationer bakåt i tiden. Det är inte så där alldeles glasklart om det här ja, vaccinet överhuvudtaget når marknaden någon mer gång. Men whatever, vi lägger inga aspekter på så att säga, den virologiska delen av det här det börjar bli rätt uppenbart vad det handlar om. Det kommer bli ännu mer uppenbart efter den här dagens mys. Det är helt säkert. Vi har inte bara vaccin att prata om som vanligt utan vi har en hel del andra saker. Vad sägs som Kina? Och vi har en svensk forskare som finns på den här Kinas sanktionslista. EU införde ju sanktioner och Kina kontrade då. Och de införde en svensk forskare på den här listan. Då. Och det är naturligtvis oacceptabelt, säger Ann Linde. Som är en mycket framstående moralisk förebild för den svenska befolkningen. Och Möjligtvis kan det vara så här att den här svenska forskaren kanske har en koppling. Det är en, mycket, en mycket retorisk fråga helt enkelt. Det kanske kan vara så att han har en koppling då till det här fåtalet svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det här med att lägga sig i Kinas inre angelägenheter. Det är precis det som vi pratar om här. Att USA kommer inte åt den djupa staten om den är lika stark i Kina fortfarande. Det går inte. Det måste rivas samfällt. Lika väl som att Kina kommer inte åt den djupa staten i Kina med mindre än att den forna Trump-administrationen och dess medlemmar har hanterat frågan om den djupa staten i USA. Det här sker alltså samtidigt som det måste beaktas även i Ryssland i den delen. Så det blir rätt många dimensioner på det här och sen finns det då naturligtvis en uppsjö med andra länder då. Och av FNs 190 länder så kan man väl säga så här att en inte obetydlig del har sin kraftförsörjning och sin telekominfrastruktur med adress på ett och samma ställe. Det gör ingenting bättre i något som helst sammanhang. Och Det är naturligtvis så att en svensk forskare som är då någon form av Kina-expert, Han har naturligtvis anslag för sin forskning. Och Sådana anslag delas ut av stiftelser inte minst. Och Vem som står för vad i de här utbildningarna och vilka. Ett budskap eller vilken opinion som ska skapas av den bedrivna forskningen. Ja, det ligger ju i sakens egen natur. Som man ropar får man svar helt enkelt. Så det är någonting som Sveriges Radio och etablerade medier har att ta i nu. Och det kommer ju gå den vägen det ska för deras vidkommande. <coughs> Det är inte så mycket att diskutera, ursäkta mig så, förresten. Ja. ja, det är ganska så slående att Joe Biden har ett problem i USA om vi ska börja eller gå vidare dit då. och det kan man väl säga så här att det här problemet då är mångfacetterat och det består av många delar naturligtvis men det är en och samma sak i botten då och en av bottnarna i det här det är naturligtvis en migrationsfråga man importerar valboskap då eller så att säga en mer lättmanipulerad opinion. Underlaget är så att säga något lättare att påverka och de är glada och tacksamma för ganska ringa smulor. Det är Projekt Veritas som har tittat in i de här, ja vad ska vi säga, där för barn och konstaterat att Joe Biden beter sig om vi nu ska säga till han som beter sig då, men hans administration eller om vi inte ska säga till hans administration. Det här är ju en rena opinionsbildningskulisser och ingenting annat. Hur som helst, barnen har, verkar inte ha det sådär väldigt bra när de ligger i sådana här aluminiumfolieförpackningar då och på golvet. Det verkar... Ja, men som sagt, det här är nödvändigt nu för att människor ska vakna. Det finns inte ens stora anhängare av den djupa staten och demokrater som accepterar det där. De tycker att det är skit naturligtvis och det är meningen. Det här måste tydliggöras och så är vi tillbaka vid det där. Det är det här med profeten på egen gata. Det kan bli så att det måste vara så övertydligt att man nästan storknar. Eller rättare sagt, det kan det inte vara på något annat vis. Det är bara att bita ihop. Men man får trösta sig med att efterhand som man ser att det är klart. Då förstår man ju också att det är klart, någon i det här. Och det, det är ju i alla fall inte... Den osäkerheten är inte kvar. Men så kan man ju säga att det blir en viss otålighet i att tvingas upprepa samma sak. Jag kanske för 20 år sedan upplevde då att det här är ju faktiskt bara jätteenkelt. Här. Man förklarar det här med Ivar och så är det ju samma gubbar kring det här hela tiden och de här affärsuppläggen och vem har tjänat på vad och vem gjorde och så vidare. Hur blev det sen? Ja, men det räcker med det. Så kommer alla fatta allting. Nej, det räckte inte riktigt hit. Det var en bit till om vi uttrycker oss lite milt, hovsamt sådär. Ja, men det är i alla fall. Det är ju som det är och det får vi ta. Liksom. Det har ingen annan att välja på nämligen. Det är bara så. Så Det är bara att stå på i ullstrumporna och som sagt vi och gör det tillsammans och vi gör det bättre än ja, någon annan någonsin har gjort det här. Och vi kan vara helt säkra på att det här kommer att bli hur bra som helst, bättre än vad det någonsin har varit. Men vägen dit beror ju lite grann på hur duktiga vi är själva ur ett pedagogiskt perspektiv att förmedla information som folk är villiga att ta till sig och så vidare. Och sen är det naturligtvis det är situationsanpassat. Ingen situation är den andra lik, ingen individ är den andra lik så återvida. Det kommer att, så att säga, krävas lite fingertoppskänsla och ja, man kan bli sar sarkastisk mellan varven. Det är ju så när man blir trött och så vidare. Det är även dags i USA för så att säga, lite större brytningar. I så mått och, och vi kan konstatera någonstans här att som vi sa förra myset det här med skifferoljan så är det ju som så att Joe Biden han gör ju alltså en, en insats nu mot den djupa staten och ja, hur frivilligheten kan ju diskuteras och precis som Joe Bidens sinnestillstånd kan diskuteras. Det är, kanske inte är så där jättebra. Nej. så man ska väl inte dra för hårt på ja, eller i de tyglarna. Det, det, ja, det, jag vet inte, det känns lite osnyggt för han verkar lite skör. Alltså, så. Det verkar... Ja, det är inte snällt att köra runt med honom på det här viset tycker jag. Och sen må det vara som det är och det kan ha varit som det har varit men det känns inte helt schysst i alla fall. Men Donald Trump har skrivit ett brev till Joe Biden då och han har då Uppmanat honom till det ena och det andra och verkligen säkerställt att han ska inte få skulden för att ha stängt den här Keystone pipeline alltså. Och den som upprätthåller den här miljöovänliga frackingverksamheten. Det är ju vad det är och man ska säga, ser man det ur ett globalt miljöperspektiv eller klimatperspektiv eller vilket man nu vill så, ja. Det är ju bra om Joe Biden tar den smällen kort sagt. Det är bara så. Och det går ju faktiskt hur bra som helst. Joe Biden gör precis vad han ska. Och det är ju bra faktiskt. Det kan man inte klaga på. Han får det gjort och behöver inte ta skulden för all, alla negativa känslor som folk upplever. Det är inte så krångligt. Det är bara det att man måste lägga upp det lite snyggt för att det ska bli så. Och Det är den här reflexiva kontrollen som Donald Trump har hållit på med hela tiden, som Vladimir Putin har hållit på med och som helt säkert Xi Jinping också har spelat på hemmaplan. Det är jättesäkert så. Ja, och man börjar ju tycka då att det här är ju lite konstigt. Donald Trump sa innan då han blev president att han i valkampanjen sa han så här, han skulle återinföra överraskningsmomentet i de militära doktrinerna. Det här med att annonsera innan man gör saker, det förtar ju då vissa delar av överraskningen, om man uttrycker så snällt. Och det kan man ju kanske tycka är lite onödigt gjort eller kanske rent ut sagt, ja, idiotiskt helt enkelt. Man kan ju tycka det i alla fall. Och det, det är med viss fog också. Det, det är väl inte så konstigt. Och ja, man har då från Biden-administrationens sida anfört då i två veckor att man ska minsann ja, bedriva cyberattacker mot Ryssland som svar på de här cyberattackerna man har blivit utsatt för då. Som man visserligen inte kan belägga, men ändå. Men i alla fall, nu har han hållit på i två veckor, då, eller de på i två veckor då med det här. Och det kan man ju i sin tur säga så här att det är märkligt att ingen i Biden-administrationen kommer på idén att man ska ge fan i att tala om när man ska göra sådana här grejer. Nu har ju faktiskt alternativmedierna som inte är kanske de snabbaste på bollen alla gånger när det gäller så att säga, militär strategi och, och, och krigföring och sådana här grejer. Eller vad det moderna kriget består av. Så nu har det till och med de kommit på att det verkar ju helt idiotiskt. Att de håller på att tjata i två veckor om man ska göra en cyberattack. Har de inte hunnit förbereda sig förr så lär de att göra det då. liksom. Typ. Mm. Och Ja, det är väl så att man tar inte det där på så stort allvar. Man vet vad det här är för någonting. Man gör ju inte så. Kort sagt. Det är så uppenbart så det liknar ingenting. Det blir bara bättre i Norge som faktiskt håller på att gå till sig ordentligt. och Nu var det här vaccinet som folk, vi flyter väl in på det fram och tillbaka. Det har en tendens att gå ihop sig här nu på slutet och vi har väl Charlie Picture då som ikon eller inkarnation för det här då, då som har fått en framträdande post i WHO. Vi kommer ju sy ihop det här. Idag blir nätet tätt alltså. Det är helt säkert. Och ja, i Norge så fick flera personer bara saltvatten och inte vaccin. Det var väl anmärkningsvärt och ja, vem vet? de här. Vaccinerna de hjälper i alla fall inte. Man smiter, sprider inte mindre smitta för den sakens skull. och Det räcker inte för att skydda mot den här så kallade sjukdomen. Då. Och, ja, det går ju faktiskt inte ens att testa förekomsten av det här covid-19 med hjälp av PCR-test. Någon har sagt och för länge sedan att det här kommer betraktas som ett IQ-test i historien. Ett varnande exempel för hur illa det kan gå om man inte hela tiden strävar i verkligheten efter en medveten och upplyst befolkning. Det här kommer betraktas som ett lågvattenmärke i det allmänna medvetna medvetandet. Det är helt säkert. Och ja, ni ser ju själva. Det är party all over. Och eh, ja, vad ska vi säga? SEB satsar miljoner på Ikeas svindödare. Det är eh, Matsmart heter det. Mm -hmm. Se där ja, men eh, det här gänget som satsar då i det här är numera uthängda med namn och tillhörighet i företagssammanhang då i dagens industri. Och återigen så kommer vi tillbaka till det. Här. Vilka intressen är det egentligen som gör det här? Med vilket syfte? Är det verkligen så att SEB tänker främst på samhällets bästa? Eller tänker SEB främst på SEBs bästa? Det kan man fråga sig. Man kan väl säga så här också att att SCB skulle vara inblandat i mer eller fler skandaler i till exempel penningtvättssammanhang än vad som redan har uppdagats. Voila! Det kan vi nog ta som hugget i sten. Och all den stund som Department of Justice, DOJ, där, tog kontroll över Ericsson. Då blev det också möjligt att titta bakåt i en massa loggar. För att SEB skulle ha särbehandling av Ericsson. Mm. Och varför har man det då? Jo, det är som det berömda Wallenbergregistret. Det är det här med hållhagsbusiness. Det funkar åt båda håll. Så är det. Det har gjorts en hel del. Alldeles säkert. Det är själva grundfunktionen i det här. Det är naturen på den typen av verksamhet. Och man gör naturligtvis som vanligt. Det här med matsvinnet är... Ja, vad ska vi säga? Det är en, det är en filantropisk dygd. <laughs> Jag men eller hur? Det är alltid så där alltså. Det enda som fattas det är kattungarna och de vanliga ja, homosexuella hundvalparna och vad det nu är för någonting. Som förstärkningsargument i det här. Det är samma ludermässiga opinionsbildningssoppa som vanligt. När det gäller USA igen då. Vi kommer ju att röra oss fram och tillbaka här emellan som ni märker själva. Det är snävare och snävare. Och det går i varann så tydligt så att det är helt häpnadsväckande. Det har ni märkt nu, speciellt under det sista dygnet här. Från går morse ungefär fram till idag. Här mitt på dagen ungefär så kan man ju säga så här. Det Märkligt det här med Carl Bildt och hans <laughs> uppdykande hit och dit. Det är fantastiskt att ha sig det helt enkelt. Man kan nästan tro att det är planerat. Det är löjligt nästan faktiskt. Och ja, visst. Men <laughs> Kamala Harris, hon spelar sin roll och det där tror jag i alla fall inte är så roligt för henne. Den här skratten. De ligger ett par tonlägen för högt och de är ett par tonlägen för forcerade. Helt enkelt. Det är väl inte utan att man kan tänka sig att Kamala Harris håller på att ja, tappa det. Helt enkelt. Det ska vi nog inte utesluta med avseende på den delen. För det är ju så här att människor som söker makt vill ju gärna ha. Men, men om det är så mycket att göra eller vad man ska kalla det för, så stora ansvar, då blir kostymen för stor och är man för liten till växten så, ja, då kragnumret blir för stort och den trillar ner över axlarna och hamnar runt fötterna istället. Det är ju lite så och det kan man väl säga är lite symptomatiskt för båda parterna, eller både man Harris och Joe Biden i det här att de är tyngda av uppgiften rätt uppenbart. Så. Och naturligtvis så. Det här är ju ett spel och det här ska tas i delar, det ska tas i steg. Det duger inte att alltså, som en del dårar tro att jag berättar den här grejen liksom, från 30-talet. liksom. Och Då kommer alla att fatta allting. Så stora steg trodde jag att det var klart att folk kunde ta. Det här är ju ganska enkelt. Nej, det var lite fel. Men annars andra sidan kan jag säga så här också. en fantastisk känsla och en oerhörd glädje i att konstatera det här när det kliver på så här i steg och hur det här faktiskt växer. Och framförallt så är det, det som är extra roligt, det är det här att Efterhand som människor tar sig framåt i det här så tar de till sig saker från andra håll hela tiden. Och sen blir det så att säga berikas det inåt. Det är ju fantastiskt tycker jag. Det är roligt. Jätteskojigt helt enkelt. Och ja, Kamala Harris och Joe Biden, det är väl vad det är. kan man Harris hälsa inte på militären när det gäller den här administrationen, eller vad vi ska kalla den för nu då. Oklart vad det är och osvuret är bäst. Så ja, militären tycks inte vara våldsamt entusiastisk och det tycks vara en ömsesidig känsla hos både så att säga, den presidentiella positionen och den militära. Så det kan ju vara värt att notera då. Det är i Finland på så vis att det verkar otroligt drabbat av covid. <laughs> Jaha, vad har de gjort där? Och restaurangerna ska vara stängda till och med den 18 april. De här historierna då med nedstängningar och så vidare har ju, ja, vad ska vi säga, föga bäring på verkligheten när det gäller den virologiska delen i alla fall. Det är uppenbart att vaccin inte hjälper mot spritt, spritt, smittspridning, vaccin hjälper inte mot att få då så att säga att covid och det fastställs genom en testmetod som överhuvudtaget inte har någon möjlighet att detektera någonting som är värt namnet i det här. Och Ja, det är ju bara som det är och fest med Siv här med farlig dramatik. Här ska spelas lyxrevy. Man är väl rik, sa Karl Gerhard och allting handlar som de flesta på den här sidan vet att, eller kanalen vet att, det handlar om skuldmätnaden. Det handlar om vad pengar är för någonting. Att pengar består av räntebelastad skuld. Vilket innebär och den är enskilt kontrollerad vilket medför ett tillväxtkrav på ekonomin som helhet. Som till slut blir för stort, alltså tillväxtkravet blir för stort så att realekonomin kan inte växa i samma takt och då uppstår skuldmätnaden och sen börjar systemet att äta upp sig själv. Och det har hon hållit på med ett tag kan vi säga. Det här har vi beskrivit i olika historiska exposéer och som vanligt så är det bra att ni följer eller era vänner som så att säga, inte kan hänga med på det här. De här riktigt. för det är ju som... De flesta som kommer in märker ju då liksom att det är, Vi kan inte börja om från början, vi kommer ju aldrig någon vart då. Så vi travar ju på den här änden och så har vi då de här stommarna som ni kan hänvisa folk till då, alltså de här föreläsningarna som vi har på kanalen. Där det är en bra tillströmning ska jag säga så här. Det är fantastiskt att se med antalet visningar hur det går, ökar, utvecklas och där är det ju som sagt bra. Det är så för längre tid sedan det första där, den är ju lång och så och det är de allihopa naturligtvis. Men ja, det är lite så här mer grundläggande i den meningen att det är mer till exempel monetär mekanik och Numera så klarar vi ju av det här med monetärmekaniken, vad pengar är för någonting, det klarar vi ju av på sex meningar ungefär. Och det, det är ungefär den intellektuella höjd det har numera. Det är så att säga intellektuellt rätt dött och uttjatat, precis som egentligen covidiotin covid är. Däremot är fortfarande opinionsbildningen runt den här covidiotin det man kan ta. Så sikte på att se och då kan man mäta ut då ungefär var någonstans befinner vi oss när de gör så här. Är det här liksom ett sensationssmart eller skitsmart sätt att och liksom skapa trovärdighet för systemet eller får det här kontraproduktiva effekter? Någonstans. Vi har här i Sverige ett rätt så rejält problem med rättssystemet. Det har vi ju fått klart för oss genom den före nationella säkerhetsrådgivaren Robert O'Brien som var här i Sverige och sa att det handlar om det svenska rättssystemet. Naturligtvis är det ju ett problem för omvärlden när man har ett rättssystem som tillåter globala företag att muta i andra länder. Och, och ja, vi tar Fiskeögat då eller Telia Nyberg där och Gunnar och Karimova som ett exempel och det finns naturligtvis hur många som helst såklart. Och det här är då samma systematiserade Stockholmsbyråkrati som har spritt sig över jorden. Sen då Gustav II Adolfs dagarna eller stormaktstiden då. Det här har vi ju återigen vi tagit upp på föreläsningar och det är bra att bara hänvisa till dem och låta folk titta på dem. Det är ju en del förklaringar annars om alltså man inte Kanske har så mycket energi att lägga alltid i vart fall. Här hemma så konstaterar vi då att polisen förnedrar förortens advokat och eh, vad ska man säga? Nu är det ju visserligen inte polisen som har filmat det här som det förefaller, men man kan i alla fall säga att som helhet. Så är det nog bra om polisen själva så att säga tar tag i den kommunikativa delen och så att säga, kommunicerar allmänheten på ett sätt som inger förtroende. Förtroende är något man får om man förtjänar det. Annars får man det inte. Det är precis samma sak med respekt. Det är vad det är. Och Det bör nog polisen ta till sig Och det snaraste. Och sen bör nog kanske polisledningen också tänka en tanke i riktningen att... Eh, vem kommer finnas kvar längst tid? Det här systemet eller befolkningen? Och Om vi nu ska utgå ifrån att landskap och lag byggas. Då kan det nog ligga en fördel i att polisen faktiskt tänker till här nu vad det är för någonting de kommunicerar och vad de lämnar, ut för, eller, ja, lämnar utrymme för i form av allmänhetens tolkningar i det här. Det finns nog inte så många egentligen som tycker det ligger ett självändamål att jävlas med polisen. Det är någonting som uppstår av en eller annan anledning. Så är det också. Ja, vad ska man säga? Storbritannien är en del i det här. Som sagt, Storbritanniens telekominfrastruktur är vad den är och kraftförsörjningen är också vad den är. Och eh, när det gäller då kraftförsörjningen så kan man säga att eh, Storbritannien tänker upprusta och skapa fler vad man nu kallar det för i det här med det militärindustriella komplexet BAE då till exempel inblandat och naturligtvis sådana företag som håller på med kärnkraft. Och eh, de här olika företagen som inte är så olika då egentligen, som håller på med den här typen av reaktorutrustning som behövs för att anrika Uran då. Det är ju någonting som är genomgående för alla de länder som är då på banditlistan då, när det gäller de här kärnvapnen. Och en gemensam nämnare där är... Ja, Guess Who? Det är det gamla vanliga. Och man konstaterar då att Storbritanniens upprustning med de här kärnstridsspetsarna, det är någonting som strider mot FNs kärnvapenavtal och i det finns ju naturligtvis en hel del dubbeltydighet, dels i FN, FN och det för med sig att moral är kanske inte... ja, Det är ju någonting man håller sig med som argument men i verkligheten så är det ju någonting annat som gäller alltså. Och inte minst, alltså, när, det är när det kommer till Sida, det är när det kommer till WHO, det är när det kommer till säkerhetsrådet och så vidare. De här grejerna som Sverige i allmänhet är rätt kraftigt insatta i då av en händelse naturligtvis. Och ja, det är ju en slump och ingen känner någon annan och som vanligt så har ingenting med någonting att göra överhuvudtaget whatsoever. Storbritannien är en del i det här spelet och det är som ringarna det här. One ring of banks to rule them all. One ring of banks to find them. One ring of banks to bring them all and in the darkness bind them. Det gäller faktiskt för också. Och där kan man se att Five Eyes spelar en inte obetydlig roll. Men den som kontrollerar the wire eller transmissionen kontrollerar ju naturligtvis det här. Så enkelt är det med den saken. Och där kommer naturligtvis en del lustiga frågor upp i de här sammanhangen. Och Donald Trump som blev president då vald till president 2016 och tillträdde 2017. Han eh, uttryckte sig tidigt i fråga om de här kärnvapnen och eh, han uttryckte att vi måste rusta upp våra kärnvapen till dess att människorna förstår dess verkliga innebörd. Det ska man tänka på också. Och det här är inte han ensam om att förstå. Alldeles säkert. Men man kan ju säga så här att om man tar bort den djupa staten så går behovet av kärnvapen att försvinna ganska omgående. Och vem som låg på tidigt i atomforskningen? Det kan man väl säga. Det hade åtminstone med Elise Meitner att göra och Ljungaverk verk. Det är alldeles säkert faktiskt så. Och ja, man projektet och. Det fanns ju en hel del såna här äh, grejer och operation, paperclip och trallala. Ja, ni känner ju igen det och det går igen och det blir bara mer och mer tidligt. Vi säger att äh, Sverige är fantastiskt. Riksrevisionen riktar skarp kritik mot SMHI. Farmor sa så här. Vädret har blivit så mycket sämre. Sen det centraliserades. Till Norrköping. Ja. Och så flinade hon. Mm. Ja, om, om nu svenskarna älskar att prata om väder, det vill säga obetydligheter. Det förändrar sig nämligen inte särskilt mycket oavsett hur mycket man pratar om det. Då kan man ju säga så här att det säger väl lite, det ger lite ton, den moraliska tonen, det moraliska tonläget för den verksamhet som SMHI Ja, bedriver då, men för att inte göra någon besviken i det fallet då, så kan man ju säga så här att man har då sålt delar av verksamheten då till en privatperson och det är fantastiskt då eftersom den här personen då i fråga då har varit verksam inom ramen för SMHs verksamhet själv då. Så det är jättebra det här och, och inte ett dugg jävigt eller någonting va. Och ja, man säger att man kunde göra så här också. Riksrevisionen kan gå in och säga att försäljningen är lagstridig, köpet och försäljningen återgår och delaktiga parter lagförs då för det här och anbudsförfarande inleds. Skulle man kunna tänka sig att man skulle kunna göra det? tycks inte vara aktuellt. Och varför inte ens det är aktuellt? Det är väl för att det här är exempel som ska belysa, på, belysa hur jävla illa ställt det är i det svenska samhället. Det här är naturligtvis ingenting som gör att allmänhetsförtroende för systemet växer. Det är ju förödande. Och det måste så vara eftersom systemet är genomruttet. Det är ytterligt svårt att på rak arm hitta Människor som har en moralisk hållning värd namnet. Folk som kallar sig ämbetsmän i det här systemet utan att blinka med ögonen. Ja, visst, kontantnalle han, han gör ju det naturligtvis. men ja, inte, Han blinkar med ögonen, men det kanske är Tiksen. Det vet man ju inte. och Om man, säga, för, om man är hedersordförande för pol så... Ja, men ungefär så ja. Och naturligtvis kontanter. Ja. Han har väl ändå varit någonting med, haft med värdetransportföretagen att göra samtidigt. så. Whatever. Det är lite sådär speciellt här nu när det börjar bli dubbeltydigheternas paradis. Och från och med onsdag nästa vecka kommer man inte längre kunna boka antikroppstest för covid-19 i Uppsala. Och ja, Man har bestämt att det ska upphöra eftersom Folkhälsomyndigheten inte längre anser att det är motiverat med storskalig antikroppstestning och den statliga finansieringen dragits in. Naha. De menar alltså att det första där innan det sista åket var ganska viktigt och den statliga finansieringen dragits in. Kan det vara något det? Det säger väl någonstans också att det kanske inte var så viktigt det där. du kanske inte visar någonting värt namnet heller. Det, är, ja, det finns god kapacitet för PCR-provtagning under pågående infektion. Säger då chefsläkaren för Region Uppsala i ett pressmeddelande. Man kan väl säga så här att det där är väl utrett nu att det där testet inte tycks vara sådär väldigt eh, precis. Kan vi säga så? Det kan vi nog göra. För att föra dumt till idioti ytterligare kan vi säga så här. Google ska alltså bygga banktjänster åt SEB. Och som sagt, SEB sitter där de sitter. Och man kan säga att Investorsfären utan SEB är kraftigt beskur Och Det är inte på något vis så att man har missat de här kontrollposterna som finns i en rad andra banker. Det har man inte gjort. Det är inte så att amerikanska myndigheter inte har tagit reda på hur ägandet förhåller sig via stiftelser och så vidare i de här sammanhangen. Det är helt säkert utrett i en fullt tillräcklig omfattning. Och ja, när Google briljerar med att ha Richard Grenell då, för detta biträdande för Ja, DNA då, eller ja, Director of National Intelligence då. När, de ut, när Google uttrycker att det är han som är president. Då känns det, ju, det verkar ju bra att de bygger tjänster åt SCB då. Det säger ju kanske någonting när det kommer samma dag då. Allmänheten kan ju i alla fall inte tro att det här är skitseriöst. Är det inte Joe Biden som är president då menar de? Eller hur fan blev det nu? Det är ju lite sådär. Kanske. Eller inte kanske. Det är inte bara det som händer naturligtvis. Vi konstaterar att Carl Bildt han är mer i blickfånget för allt fler människor och det är jätte, jätte svårt att tro att det här kommer hålla. Veckan ut. <laughs> men, ja, men det är så här alltså. Ja, men vi kan väl säga så här att alla är ju inte lika roade. Den amerikanska National Institute of Allergy and Infectious Diseases, NIAID. De tycker en del om AstraZenecas undersökningar. Som, eller de undersökningar och, eh, man säger då att eh, AstraZeneca kan ha, kan ha tillhandahållit en ofullständig bild av bolagets vaccins effekter. Och Ja, studien visar ett 79-procentigt skydd mot covid-19 och ett 100-procentigt skydd mot allvarlig sjukdom och sjukhusinläggning. 100 procent alltså. Mm. Den där 100 siffran kan man säga så här, den borde kunna väcka döda till medvetande. Det har inte, ja, vad ska man säga? så finns det då en sån här expertgrupp som heter Data Safety Monitoring Board, DSMB, som har ställt sig lite lätt tveksam och till uppgifterna från det här läkemedelsbolaget AstraZeneca. Alltså man, ja, man kan inkludera utdaterad information från studien, vilken har gett en ofullständig bild av effektdatan, skriver man då i ett meddelande. Och det här kommer ju visa sig då naturligtvis Ja, det här är ju ganska korta sekvenser nu. Det kom ju... Ja, kan det komma tolv timmar senare så kom ju då naturligtvis svaret på, eller på den här antydan då vad de egentligen menade med. Det visste man ju såklart redan. Polisen borde få tillgång till molntjänster säger då Sveriges Radio och ja, på något vis verkar det ju som att polisen inte har tillgång till de här molntjänsterna och de så säga, den datalagring som det innebär i form av servrar och så vidare. Och då får man ju känslan av att i, om de är där ändå, då är det något som typ inte är så lagligt då eller är det något någonting som inte borde för försiggå. Kanske det är någon integritetskränkande grej så där. Och, och vi minns ju då att Ja, de har ju tagit så mycket nu och det beror ju på naturligtvis att förändrat underrättelsetjänstläge och det här. Och, och så. Ja, och det kommer också. Bara ett fåtal timmar efteråt. Så kommer vad det egentligen var för någonting som det hade bäring på. Och sekvenserna blir alltså ganska korta. Den. Ryska utrikesminister Sergej Lavrov säger att det inte längre finns någon relation mellan EU och Ryssland. Och som vi har sagt då att ja NATO var ju då någonting för att hålla Ryssland ute, för att kunna hålla Tyskland nere. Och NATO inne då så att säga. Så att Ryssland inte skulle kunna göra affärer med Europa. Och när det här så att säga, grundläggande fundamentet spräcks då spräcks även grunden för Nato och då spräcks även grunden för EU. Så det har aldrig någonsin funnits en chans att EU ska kunna bestå om Ryssland ska ha en frihet för namnet ur det internationella perspektivet. Och det har man kunnat se från början. Det kunde man se redan innan man började skrika om att det är bara ni bara fattar det här med kriget så är det allting lugnt liksom. Ja, ja. Men så har det i alla fall varit. Och ja, det är hela infrastrukturen i de här relationerna, för de här relationerna, har blivit förstörda av det ensidiga beslut som Bryssel fattar, säger Sergej Lavrov, under sin resa till Kina. Och Ja, det kom ju då på grund av EUs utrikesministerbeslut beslut att införa sanktioner mot flera länder som man menar bryter mot mänskliga rättigheter. Däribland då Ryssland och Kina. Och att man då från kinesisk sida inte skulle komma på idén att kommunicera den här typen av problemställningar med Ryssland. När de är gemensamma. Mm. Ja. Och båda har problem med svenskar. Som på ett brutalt vis. Och så vidare. Ja, Lavrov säger att Ryssland nu bara har individuella relationer till länder i EU-området. Ja. Och det innebär att relationerna till Kina kommer att förstärkas. Jaha. Ja, ja. Men det är inte planerat. Ja, alltså, de lägger inte upp en strategi för sådana här saker med avseende på en förväntad händelseutveckling i omvärlden. Så är det inte. Jo, så är det. Det är precis så det är. Och I det fallet gäller att det är bättre att förekomma än att förekommas. Och Det är vad det här handlar om. Ja, det blir ju lite sämre för EU då och det blir lite sämre för NATO. Det kan vi ju konstatera. Och Det kommer också bara att bli bättre ju närmare nutidpunkten vi kommer. De här senaste 12 timmarna alltså. I... Myanmar så är det nya utspel mot den här nobelpristagerskan och ja, vad ska man säga egentligen? Nu har vi ju sagt det mesta. Det är Carl Bildt, det är Eriksson, det är Dominion-maskiner, det är ja, det gamla vanliga helt enkelt. Och ja, den militära talespersonen Min Thun, ja, han frågade retoriskt under en presskonferens då om, kan man kalla de här personerna som håller på och bråkar så här för fredliga demonstranter. Det dör ju en massa folk trots allt. Och Det är sannolikt inte så att eh, militären går ut och skjuter den egna befolkningen utan anledning. Och för man vet då konsekvenserna av att vända militären mot den egna befolkningen. Det är dumt att misslyckas på sikt. Man måste vara mycket snabb med att återlämna det här skicket på landet till befolkningen så att befolkningen uppfattar att de lever i någon form av medbestämmande i det här. Annars kommer revolterna bara att eskalera. Det är ja, det är muter och Aung San Suu Kyi. Hon har ju hållit på då och det Läggs fram bevis men här i Sverige så har vi ju inte så att säga, den idén utan det är ju faktiskt en sån som har fått Nobelpriset. Och är ju faktiskt en, så att säga, ett föredöme när det gäller moralisk hållning. Och syn på människor i allmänhet. Det är... Ja. Man kan väl säga någonstans att ja, ålens stjärt och herr Wallenbergs ord är de halaste handtag som står att finna. Det är... Ja, så man kan tolka FNs företrädare i det här. Och eh, ungefär så har det alltid varit. Det har aldrig varit något annat. Och ja, det är sluttampen i de här delarna globalt. Och många kommer att bli väldigt förvånade över att det inte har sett ut som de trodde att det såg ut. och eh, inte minst när det gäller Mellanöstern och det här med Israel. Och då är det ju så här, återigen. Man kan se direkt när det gäller konflikten Israel-Palestina. Att det är någonting som är vajkall. Och då menar jag inte bara Kalle Utan det här med indirekt eld och överraskningsmomenten. Och alltså här jättebanala militära aspekter på det här. Säger ju att Hamas har, så att säga, och Palestina de har korrumperat så fort det bara var möjligt. För att hålla konflikten vid liv och att det skulle vara på ett annat vis, det är helt osannolikt. Det är så den djupa staten agerar. Israel har naturligtvis redan från början, precis som Benjamin Netanyahu säger, och då kan man säga så här, då är det där ljög han i vart fall inte. Den djupa staten har alltid bestämt där, det har aldrig varit någon demokrati. Och Det kan aldrig ens möjligen ha varit en demokrati eftersom den bygger på en religion, judendom. Och Då blir det en teokrati för det första. Och ingenting annat. Och att man då använder det här, så att säga, de här neokoniderna, eller vad vi ska kalla det för. då, ja, Den politiserade religionen då. Egentligen då i någon mening. Så kan man säga så här att. Såväl israelvurmande och ortodox religion för att skapa verklig fred och lika behandling och en internationellt kontrollerad demokrati i en allt mer sekulär region. Det tror du var den mest friktionsfria vägen. Allt under ett tak. alltså. Politiserad religion är och blir någonting extremt och kopiöst omodernt. Alltså. Det duger liksom inte. De här böckerna de skrevs av någon. Och märkligt nog så kan man konstatera att det var efter att man uppfann skriftspråket. Mm. Så kanske. Är det någon som har funderat på varför vi har sju stycken vokaler och tre gånger så många konsonanter? Varför vi har Å, och, och ingen annan? I princip. Det finns en del saker att tänka på i det här alltså, Med språknycklar. På så vis, kinesernas sätt att se på svenskan. Mm. Det är värt att tänka på, helt säkert. Men den här politiserade religionen, när böckerna författades, så var det så att säga inte mun till mun som gällde i berättelsen i, i så mått, Utan då vart det en genast förkunnare av Guds vilja istället, trots att det här var skrivet av en författare. Det var ju liksom inte Gud som skrev de där böckerna. Det där är liksom... Så är det bara, faktiskt. Det är svårt att tro för många. Men... Ja, men som sagt, man tror ju på tio Guds bud i stentavlor och ja... Det här hemma är det ju ingen som har sagt att rymdstenarna är gjorda av Tor och, och de här lasagudarna. Det är det ju inte. Däremot kan man konstatera då att de här berättelserna faktiskt är ganska precisa instruktionsböcker för hur man ska hantera befolkningar. Så kan man säga faktiskt om man vill behålla makten. Här tar vi lite lägre nivå på det, eller kanske samma nivå ska vi säga för det är lagtext det handlar om och det är det svenska rättssystemet i så motto. Och ja, Göran Lamberts släpptes ju. Våldtäktsutredningen lades ner. Han har en kärlek till lagen, säger man då, från Aftonbladets sida. Och det är ju intressant och Leif GW Persson har väl en mer lättsam, ja, lättsamt beroende till lagtexten möjligen. Jag vet inte, de tål ju inte vara så bra. där. Jag har själv inte haft någon större entusiasm för Göran Lambert. Dock i det här med kvickrättegångarna så hade han ju klara poänger. Men <kör> de poängerna så att säga, medtaget i betraktelsen gav ju då så att säga, men då är det ju helt fel på det juridiska systemet. Och möjligen, möjligen alltså, så är det väl kanske det som Göran Lambers försökte göra en poäng av. Att det kanske inte är så jävla lyckat det här. Lagen ska följas hur galen den må vara. Det har jag ju uppenbarligen levt efter då. Och, och då kanske det är så att man är tvungen att använda då så att säga det här systemets svagheter för att belysa att de faktiskt är riktiga svagheter för samhället. Det är ju så alltså. Och eh, Göran Lambers sa uh, i en mejlkorrespondens en gång att eh, Ja, Jag hade väl rätt så klara belägg för att det var något som var kraftigt fel och dessutom hade jag väl uppbackning av rätt mycket jurister i det sammanhanget. Men han hade faktiskt bara en sak att säga. I det här systemet får man inte alltid att även om man har rätt, det är inte tänkt så. Nej, det kan man ju tänka sig. Att det kan vara på det viset. Och det kan väl vara så att det inte är tänkt, tanken att det ska vara en massa okynnesanmälningar när det gäller så, att säga, så svåra straffpåföljder. Och att man till exempel med hjälp av medier kan då utsätta folk för utpressning genom att hota med att anmäla för. Och, och där kan man ju säga så här, vi har inget, hade inget samtycke och jag har faktiskt DNA kvar. Och så vidare. Det där är ju liksom ingen styrka för det här rättssystemet. Det handlar om det här svenska rättssystemet just därför i till stora delar. För landskap och lag byggas och det måste vara så. Det här med att vi ska slippa alla lagar och eller bestämmelser. Det är ju lite långt att tro då att... Ja, det får ju det här med krygeridén som jag hade, det får ju det så framstå så genialt. Alltså. Men att tro att alla skulle utvecklas från en dag till en annan och inte hålla på och så här missbruka det här om det inte fanns någon lagstiftning i något som helst sammanhang. Det kan man ju glömma. Liksom det. Alltså, så är det inte. Och Därför måste det så att säga, finnas en säkerhet för människor som inte är så, eller inte är så utvecklade också. Som riskerar att ja, skada sig själva och andra på sin egen oförståelse. Det är så, vi kan inte släppa det längre. Alltså det beror ju på vad det gäller, naturligtvis, Men naturligtvis. Alltså den här totala avregleringshysterin, det är, så, det, är någonting, det är en strävan, alltså, en riktning man ska ha. Men man kan inte ta alla steg på en gång. Det är går inte att hoppa, det kommer att bli helt tokigt. Och som sagt, det kommer finnas människor som är egennyttigt lagda i alla fall. Då. Ja, han har haft fingrarna i otroligt mycket i det här juridiska systemet, Göran Lamberts. Och om man nu som, så att säga, någon som bekämpar den djupa staten och som tycker att det handlar om det svenska rättssystemet. Ska, ska man ha någon i det här landet som faktiskt känner till systemet från insidan? Som, om vi ska kalla det för, ledande motor för en förändring av rättssystemet. Och vem ska man välja? Det är naturligtvis tacknämligt om man kan ha hållhakar på det olika sammanhang då, så man vet att man faktiskt har den där man har den. Men oaktat det så måste det ju vara någon som åtminstone känner till delar av det här. På ett tillräckligt sätt. Faktiskt. Och den rollen är väl inte så där... Det är ingen möjlighet för alla att fylla den helt enkelt. Det får vara lite Kajsa varg kanske där då. Men... Att det här är någonting annat än ett riggat skådespel det är helt osannolikt. Det här handlar inte om något tramsigt skit att någon har blivit utsatt för. Och så vidare i den meningen. Vederbörande har ju figurerat i sådana sammanhang tidigare dessutom. Som det verkar. Och det är naturligtvis ingen som helst tillfälligt, och att då Göran Lambert, det första han gör då, dels då har han då sagt namnet på sig själv och dels sätter han sig då i en situation, i en presskonferens direkt, där han då så att säga gör sig till tolk för kvinnliga lustar, eller kvinnliga sexuella lustar. Då då. Och nu var det ju faktiskt juridiken som var hans så att säga, primära hemmabana i det här. Och... Eh, med det skulle han kanske kunna låta det stanna också. Men att han, och det begriper han alldeles säkert. Men att han gör som han gör. Alltså, det är ungefär som att man skulle ha Leif GW och Göran Lambert, sitta i en tv-soffa och di diskutera kvinnlig sexualitet. <laughs> det skulle liksom bli lite sådär. Ja, men så kanske. Det skulle inte ha trovärdighetens prägel som de själva skulle säga i juridiska sammanhang. Det är helt säkert. Men för att få det hela lite dummare då, och lite mer svenskt så är det väldigt svårt för många att fokusera på rätt saker. Carl Bildt han får toppjobb på WHO. I WHO är naturligtvis ingen korrumperad organisations alls. What so ever. Och det här, han ska bli då särskilt sändebud för akta då. Och det är ett projekt inom WHO för att påskynda utveckling och till, till, tillgängliggörande av vaccin. Passande nog alltså. Det här är ju fantastiskt. Och eh, det kommer ännu mer dumma saker i anledning av det här naturligtvis för att bevisa att det här är vad det är och ingen kan missa hur det här sitter ihop. Och eh, ja, man kan väl säga att eh, ja, i ett inlägg på Twitter gratulerar biståndsminister Per Olsson Frid. Miljöpartiet Bildt i utnämningen. Ja, det kan man ju säga är som det är nu, helt enkelt. De har inte så mycket att säga varann kanske, egentligen. De gör vad de är åtsagda. Vi tog och drog ett exempel från 2012 när Carl Bildt och Hillary Clinton skriver en text, text då, om Raoul Wallenberg och det är ta dags nu. Att fler kommer ihåg att Sverige är det mest Clinton och Soros-lojala landet på jorden. Carl Bildt han är bekant med George Soros. George Soros gjorde valutaattacken mot den svenska kronan 92. Hillary Clinton var amerikansk utrikesminister. Och ja, vad ska vi säga? Det är fantastiskt att se hur det slår igenom nu. Det är ingen som missar att Carl Bildt sitter i olika styrelser. Att han så att säga har en nära kontakt med familjen Wallenberg och familjen Lundin i de här sammanhangen. Han är i princip släkt. Nej, men nästan i alla fall. Ingift i de här grejerna då. I princip alltså. Det är ju som en liten familjeangelägenhet alltihopa. Och det kan ingen missa i det här. Lag. Alltså det går inte. Och det är, man måste kunna lägga ihop ett och ett och kunna få det både till ett och två alltså. Två sandhögar som läggs ihop det blir en sandhög. Och ja, även om det råkar vara två individer ursprungligen. De här strävar efter samma målsättning och gynnar samma nyttointressen. Och, och det behöver kanske inte blir så här. WHO är ju då bidragstagare i en rad olika sammanhang. Och ja, vad ska man säga? Ordförande där. Han kommer från Umeå universitet och så vidare. Tedros där. Ja, det är ganska så mycket faktiskt och det är nästan bara Två stycken länder på jorden som är så här illa ute. Ett är mer illa ute än de andra. Det är Sverige. Det andra länder, landet landar Schweiz. Och det här börjar någonstans 1815. När de här två länderna förklaras neutrala vid konferensen i Wien. 1415 är den konferensen. Och ja, det här har vi pratat om massor med gånger. Och det finns på föreläsningarna också. Som så mycket annat. Vi får väl nästan tänka sig att många börjar tycka att det är jobbigt redan nu när Expressen som är strategisk partner till CNN då och CNN är ju vad det är i amerikansk media eller inom amerikanska medier och i Expressen skriver man nu ledarartiklar. Tänk om Trump hade rätt om muren. Tänk om den här muren förhindrar då barn trafficking. Den förhindrar narkotika trafficking och så vidare. Vapen trafficking. Tänk om det är så. Det här är någonting som slår tillbaka mot Joe Biden nu och de krafter som så att säga, initierar och etablerar den här typen av migrationsrörelser eller rörelser eller trafficking. då. Det är helt ovillkorligt att det kommer, man kan inte säga ja, det är bra. Det är det ju inte. Det förstår alla, det förstår även demokrater. Det, finns in, det kan på sikt inte finnas något understöd för det här i ett samhälle. Det går inte och speciellt inte när så att säga den delen eller det under, tänkta understöd faktiskt inte tycker så. Och det är där det, här, det måste läggas där, det måste visas helt enkelt vad det är som händer. Och ja, det kommer naturligtvis inte särskilt otippat då att Göran Lambert ska stämma staten efter häktningen. Det är kanske inte världens mest överraskande grej. Det är väl som han själv uttrycker det, man får ju lura Lamberts, det kan man väl göra, men man får inte ha en situation där staten låter sig luras, det vill säga där systemet blir lurat. Det går inte. Då är det en risk för samhället. Och ett sådant rättssystem kan inget samhälle ha därför det blir helt fel. Och det förstår uppenbarligen Göran Lambertz och tänker göra sak av det då. Det är, ja, naturligtvis. Pfizer-vaccinet stoppas på grund av defekta förpackningar. Vi har då övergått till intellektuell lyteskomik helt enkelt. Och man kan ju tänka sig att ja, man har hittat flera defekta förpackningar påstår man och då har man pausat användningen. Mm. Ja, men ja, skönt att det inte var vaccinet och förpackningen. Ja, ja. Men om det är förpackningarna så kan väl inte de här användas då? eller? Nej, precis. Det var väl det som var själva skälet. då. Jaha. Ja, ja, men. Ja, ja, vi får väl se. Det är. Pollen kan sprida corona sägs det ju. Det blir bara dummare och dummare. Och det är meningen. Det är för att folk ska vakna. Och inse att de har blivit blåsta big time i historiens största bedrägeri och det här är historiens första, största folkbildningsprojekt. Därför. Det är också sånt som vi pratar om, det här moderna kriget, vad är grunderna, vad är fundamenta och så vidare. Det här med strategiska förträngningar, det är ju någonting som är centralt. Alltså det, och när det gäller då strategiska förträngningar så är, kan det ju gälla telefonväxlar till exempel. då där som växlar massa signaler då. Och det kan vara till exempel Ja, Trånga sund eller det kan vara kanaler eller sådana här saker. Och en inte obetydlig del av världshandeln går ju genom Suezkanalen som är Sevs baklänges då och där finns den här Prometeus-myten i grund och botten kan man säga. Det är rätt så Viktigt att känna till så att säga, grunderna i de här sakerna och en och annan sån här historisk betraktelse kan vara bra att ha med sig i de här sammanhangen. Nu har man parkerat en 400 meter lång båt på snädden i Suezkanalen och framkomligheten är begränsad utan bandfordon alltså på båten. Ja. Men ja, det tar väl en tid att få lite still på det där kan man tänka sig. Och under tiden så kommer det uppstå vissa brister på sina håll. Och de bristerna är naturligtvis kalkylerade i de här sammanhangen av en eller annan part. Det är man parkerande båten på det sättet för att de här effekterna. Och de effekterna i sin tur ska då spela en roll i vidare förlopp eller i eller ur andra perspektivsekvenser. Det är ingenting som sker sådär bara. Jag tror på ingenting. Det var inte slumpen den här gången heller. Alldeles, alldeles säkert. Ja, Bill Gates han är ju en marionett, en miljardärsmarionett som alla det här andra gänget är. Och han erkänner nu varför han köpte ja, en massa jordbruksmark. Och det här är på väg upp i ljuset av verkligheten hur livsmedelsförsörjningen spelar en roll för länderna på jorden och jord ländernas befolkningar framför allt. Vi kommer att få se mer av det. Och eh, en insider på WHO där då ja, Carl Bildt just har fått ett jobb. Eh, ja, Han eller hon blåser då för, han äh, då visselblåsare då. Och, eh, Ja, angående Bill Gates och det här med hälsan då. Bill Gates är ju en stor bidragsgivare till WHO. Och ja, som syns det är det ju samma gubbar hela tiden. Och Bill Gates betalar alltså licensavgifter för att finnas på internet genom Microsoft till Ericsson. Så är det också. Och det är ju inte mycket att be för det är så eller så är inte så och har de ingen ström så har de ingen ström. Det är bara så. Och ja, kajalmarkus måste vi ta upp då i samma tema. Då, och Han gör en analys då på sin sida, på sin bloggsida då. Tanken är att coronapasset ska göra att folk känner sig tryggare när de vistas i butiker och restauranger med mera. Hur var nu coronapasset liksom? Hur det ska kunna göra det? det är bara att dela ut passet då? Passet gör väl inte det? det är väl i såna fall vaccinet? Men problemet med vaccinet är att det inte gör det ju. Det är ju så det blir ju inget tryggare för den saken skulle Det är precis lika otryggt. Så det här är ju liksom vad det är. Och hur som helst då. Smittspridningen ska minska när personer som struntar i att skaffa coronapass inte får komma in. Jo, men det sprider ju lika mycket med de som är vaccin, vaccinerade och inte. Det är ingen skillnad. Och nu är det frågan här, vad gör Marcus här? Förutom sminkar sig. Coronapasset ska även bidra till att näringslivet kan komma igång igen. Ja, Ja, helt enkelt. Ja, det är som sagt en ömklig stackare det också. Och det är som det är bara. Det är det här projektet Veritas som vi pratade om tidigare har då även hållit på rättsligt i New York. Och tror jag det var i alla fall mot New York Times. Och det i sin tur innebar en förtalsrättegång där. och ja... Shekt Virtas vann det här. Så de rättsliga prövningarna kring det här coronaspektaklet kommer ju att kräva saklig grund. Och då är en sån som Marcus Oskarsson med det här snattrandet som han håller på med. Ja, det är vad det är då. Faktiskt. Och ja, det tror jag han har klart för sig också. Till fullo faktiskt. Men för att det ska bli ännu lite dummare då så kan vi konstatera att. Eh, ja, Volvo och Polestar har precis börjat med Googles Android Automotive i bilarna. Men det blir en kortfattad lösning. Volvo ska nämligen gå över till kinesiska XRX i sina bilar. Men SCB skulle köra med Google. Ja. Men inte Volvo. Nej. Ja, Man kan säga att det ser mörkt ut för ett fåtal svenskar i Kina. Alltså de som har lagt sig i Kinas inre angelägenheter på ett brutalt vis. Det ser sådär ut helt enkelt. Det är kan man väl säga och ja, Department of Justice som sagt styr Ericsson i det här. Ska man väl ha riktigt klart för sig. Det är jättespeciellt när man från den här myndigheten som vi pratade om nyss när det gäller datasäkerheten och USAs datasäkerhetskommitté. Man har då, ja, redovisat då Astra nu, några timmar senare, redovisar man då AstraZenecas kommunikation av effektivt bolagets coronavaccin. Är det här med 100 procent av de här grejerna. Men det här kritiseras hårt i ett hittills hemligt brev då, säger man då. Det kommer några timmar senare då. Och ja, det är väl ungefär som man sa en gång i tiden då i Washingtonförhandlingarna efter andra världskriget när det gällde familjen Wallenberg, familjen Wallenberg hade räddats mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Och eh, nu har väl USA faktiskt eh, tröttnat på det här, Så låter det som, för nu säger man så här, angående då det, det här intresset då, eller det intresset. som när ett barn ljuger om betyget för sin mamma. Det ly så lyder om dem från en USA-myndighet om det, USA det styra bolagets förhållande till sanningen. Okej, okay. det var inga överbetyg. Det kan man säga var ett rätt kraftigt underbetyg. Jag är inte ens säker på att det, det går att skriva så mycket värre. Det är inte ett, Det där är bara inte ett lättsinnigt förhållande till verkligheten. Utan det man skriver egentligen är så här, antingen de fullkomligt hjärndöda eller totalt lögnaktiga. Det är de två option som finns, det är det ena eller det andra. Ja, och det kan man ju tycka är lite speciellt för att vara kronan i det svenska flaggskeppet då, eller vad vi ska kalla det för. Ja, i... Sverige så kan vi ta lite småttiga saker och påvisa det svenska rättssystemets fantastiska konsistens. Och där har man då ja, man, någon som hävdar alkoholism då. Någon smugglare åkte fast för en massa, tagit med en massa brännvin då. Och åkte fast och hävdade då en, en jättestor egenkonsumtion hos vår alkoholism. Då. Och ja, gick loss på det. Och Man kan väl säga så här att det här, att det här publiceras på text-tv. Att man väljer att förmedla den här typen av information på text-tv, det i sig innehåller ett signalvärde. Det är dags att vakna upp. Det är dags att ta tag i sina egna känslor, och värderingar. Det är bara så. Och Många tycker att det här är fantastiskt jobbigt. Det är så dumma saker som liknar ingenting. Så får du panten direkt till bankkontot, ny app. Då angår du panta burkar. Det kommer naturligtvis alla äldre tycka är fantastiskt som inte ens tycker om de här korten och de här grejerna. Och ja, Man kan ju säga att kontrollen kommer ju förmodligen inte att minska som till en följd av det här. Och det kanske inte är riktigt lämpligt att någon annan ska ha så stor kontroll. Det kan ju vara så att vederbörande tänker missbruka det här. Och eh, jaha, det är väl eh, i USA som det här kommer att börja då. Som säger den märkställande handen där eller osynliga handen eller whatever. Det blir bara värre från djupa staten och eh, i det republikanska Wisconsin har församlingen då godkänt en undersökning av 2020 års presidentval. Och då så är det som det är, faktiskt. Nu har inte undersökningen kommit fram till något än, men man kan vara övertygad om att underlag finns det så det räcker och blir över. Redan framtaget och så vidare. Och ja, vem som ska gå först om det blir Arizona eller vilket det nu blir, det återstår väl att se. Men det är nog mer en smaksak skulle jag säga. Vi hejer på... Ja, vi tyckte BB39 var ett red nåt det var coolt. Liksom. Tyckte den var liten i alla fall skulle jag fortfarande säga att det är faktiskt, men ändå. Då. Ja, det blir värre för den djupa staten och det är helt bara så. Det är EU som vill pausa vaccinexporten i sex veckor och det innebär då handelskrig då och det är ju inte så bra. Ett av de moderna krigs beståndsdelar är ekonomi och eftersom detta krig förs koordinerat mot den djupa staten så blir det med viss naturligt på så vis att kärnan av globalistisk företagsamhet hamnar i blickfånget, gömd i öppen dagar Och det börjar bli halvsekt alltså. Men vi ska strax komma fram till att det blir bara bättre, trots det. Det blir alltså ännu segare för arsenalskatan 8C. Och resten av världen kommer strax att förstå att det är det de ska titta på. De kommer strax att hitta Redbee, de kommer strax att hitta Alibabas, direktör som råkar vara direktör för samma bolag som kontrollerar den amerikanska... Alltså bla, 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 bla. Och så vidare som vi har ältat i åratal. Och för att göra det ännu värre då så kan man säga så här att ja, ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter är nära nog lite old school på den här sidan. Vi har ju tjatat om det ett tag här nu. Och det är ju liksom inget nästan alla av er kan rabbla det här till. Det säger ju många gånger vi har pratat om det. Men eh, i alla fall, nu är det dags för en globalt bredare massa att börja fundera den saken, precis som vi sa här. Alltså, det är så att det kinesiska utrikesministeriet har uppmanat Five Eyes-alliansen att eh, kamma till sig helt enkelt. Det kan man väl säga och komma in i 2000-talet i alla fall. Och sluta <laughs> betrakta Peking som någonting från Qing-dynastin. Qing Efter att man anklagar Kina för kränkningar av de mänskliga rättigheterna och så vidare. Och eh, det är ju klart att de här anklagelserna i västvärlden är vad de är. Det är ungefär som det här med russia och så vidare. Vi vet faktiskt inte exakt hur det ser ut. Men vi vet ju i alla fall vad vi har på hemmaplan. Det kan vi konstatera. Och med avseende på den vetskapen så ska vi nog vara försiktiga med att ta allt vad våra medier uttrycker till nominellt värde. Vi ska nog ta det med ett par gruv och salt helt enkelt. Det finns ett syfte bakom ägardirektiven och att de alltid emotser den oberoende utredningen i varenda jävla möjligt sammanhang på ett Stockholm-byråkratiskt vis. Det är vad det är bara. Det är rent pinsamt och det är uppe i ljuset av verkligheten. Det är Kina som är nu, det är inte Kina för 120 år sedan. Det, då fanns ju redan Eriksson på plats där. Det kinesiska folket är inte irriterat men om det är irriterat kommer det vara svårt att hantera, säger då Peking. Och det kan man väl tänka sig är rätt så viktigt. Och ja, man påminner om att firewise nationerna behövde komma in i 2000-talet och inse att dagens Kina skiljer sig mycket från Qingdynastin, dynastin Och hon hävdar, den här talskvinnan att eh, grupperna med fem nationer påminner om alliansens med åtta nationer som invaderade och plundrade norra Kina år 1900. Och eh, det är ju där vi börjar så att säga vår exposé när det gäller framväxten av den moderna djupa staten. Och det som kommer här då, det är ju då först och främst det rysk-japanska kriget då 1905. Det är därför vi väljer att, eller har valt att göra som vi har gjort då ur ett pedagogiskt perspektiv. då har vi För att det ska bli liksom gripbart i delarna då. Det är naturligtvis, vi, ja, tittar bara på världskartan så vet du att Kina har vänner i hela världen. Och vad ska de oroa sig För att säger de så här. Det är, ja, man kan säga. Five Eyes är vad det är. Five Eyes är beroende av telekominfrastrukturen. Swedish Kings of Cyberwarf säger vad det säger. Och eh, det är inte så mycket att be för. De flesta förstår den roll som telekominfrastrukturen, eller många, allt fler i alla fall, börjar förstå vikten av telekominfrastrukturen. Och, eh, kraftförsörjningen. Man behöver inte vara jättesmart för att förstå att det kan vara hyfsat viktigt. Och det har påtalats av statschefer i ett antal år nu och nu börjar det så att säga sippra neråt. Och nu kan inte medierna dölja det här längre. Så nu kommer det att komma fram. Och ja, ingen är väl gladare än vi och det är lite roligt ska jag säga nu också faktiskt i det här. Och, och bara konstatera och, ja, men det är som, och speciellt är det roligt med de här. Ja, men, ta mig för pannan, eller, ni tar er för pannan i uttrycket då så att säga och undrar hur i helvete det är, vad dumt ska jag behöva bli. Liksom. Det tycker jag är lite förvänt. Och då kommer det en del roliga uttryck på det här. Alltså. Det ska jag, inte, eller ska jag inte undanhålla er och säga, det skrattar jag åt. Alltså, det... Det är lite roligt. Ja, i alla fall. Kungligheter, det är också en grej som är på väg att bli rätt så omodernt, skulle man kunna säga. Och Meghan Markle är ju då prinsessan på vift som har lett in SEC och <laughs> och, ursäkta, och IRS på det här, faktiskt. Och för att inte ska bli en massa idéer om att det här med kungligheter det är rätt bra att enas kring och så vidare, så det är det bra symboler och den här skiten alltså. Det är så att Megan hon ja, tycker liksom att men en politisk karriär kan ju vara något då liksom. Och då anar ju att den här jävla monarkistligan då att ja, då i så fall är det ju en bra grej va. Då kan vi ta tag i det här och kanske behålla lite av strukturen ändå. Alltså. Men för att mota Olle i grind då så, Megan hon faktiskt hyr in en hjälpreda från Hillary Clinton helt enkelt. <laughs> Ifall det var någon som, alltså hon som skriver sådana här uh, uh, artiklar om uh, Raoul Wallenberg och man kan ju säga så här att på den tiden när de skrev den här, 2012 då Hillary Clinton och Carl Bildt, då kan man ju säga så här att ja, men då, då kan det ju möjligen varit några, i, eller det är ju rätt sagt det var ju det var ironiskt, alltså, eller sarkastiskt, då kan det möjligen ha varit några som fortfarande ledde till i av att de där två faktiskt stod för någonting bra. Ja, men, men alla andra som inte hade fattat att det här var ju liksom rena skämtet. Ja, då, då är det ju liksom världens klart då fattar ju vem som helst att då blir ju Raul Wallenberg liksom. Varför står de där och, och hyllar Raul Wallenberg för? Det ser ju inte ett dugg bra ut för Raul Wallenberg om det där två gör det. Liksom. Det, är ju, det är ju två bankrånare liksom som ska förstå, försvara säkerheten på bankerna då. I den meningen fast de fortfarande är aktiva bankrånare. Det är ju liksom det är ett givet insiderbrott helt enkelt. Det kommer. De säljer ritningarna rakt av. Ja, men och det kan man väl säga så här, när Meghan Markle hyr in en Clinton-lojalist här då, då. Jag menar, I det här läget är det i alla fall ingen som misstar sig på att eh, Krukt hillary är lite lätt korrumperad. Ungefär som han som just blev, ja, speciellt sändebud för ett WHO-organ. Men Han är inte heller känd för, han är känd internationellt som den blodiga svensken och han är känd för Lundins affär i gamla Restjugoslavien. Han är känd för massa grejer som Lundin Oil och Lundin Mining har gjort när det gäller folkfördrivningar och så vidare. Olika människorättsorganisationer är grovt kritisk mot den här befolkningen i Restjugoslavien är ju till inte obetydlig del jävligt negativ till honom. Och man kan väl säga så här, hans roll när det då gäller dominionmaskiner och Albanien, ja, det är ju faktiskt inte så här skit obetydlig heller. Och som vidare då är med Mallock Brown som tillsammans med eh, herr Sachs då, Daniel Sachs, sitter då på Open Societys styrelse och så vidare i det här. Det här är ju någonting som går igen hela, hela, hela tiden överallt. Och det är väldigt få människor som inte egentligen skulle klara av att se. Det är faktiskt samma jävla sjökvistar som bara byter mössa och luver. Det är ju liksom inte svårare än så nu. Och här är ju då, så att säga, i dagens läge så kan man ju inte med för bästa vilja i världen tro att bara namnet Hillary Clinton är liksom ett varumärke man ska bli förknippad med. Det finns ju inte på en karta. Inte ens Postkodlotteriet vill kännas vid det här. Utan de ljuger så det, de tror sig själva när det pågår med korrespondens här då. då. Som, som med folk som påstår då, eller frågar om hur det kommer sig att de har stött det här och så vidare. och De har ju fått tillförlitliga redovisningar. Det är ju det att de här tillförlitliga redovisningar, det är ju den här lögnerna naturligtvis. De har samma lättsinniga, hon har samma lättsinniga förhållanden och det är naturligtvis så att det är huset som säger åt henne vad ska göra. Det är alltså Jord Soros som skriver till Hillary Clinton och talar om att hon ska skicka Carl Bildt som ombud när det blir oro i Albanien. Det är den ordningen alltså. Det måste finnas en anledning till att Carl Bildt ska åka dit och rätta upp det här. Ja, Och, och den måste tas den vägen rent politiskt. Och så läcks det här då. då. För att ge det lite legitimitet. Och visar då att det är George Soros som bestämmer. Det är inte George Soros. Det är först och främst är det Carl Bildt som säger till George Soros om det är någonting. Det är bara så. George Soros en är finansiell torped som sminkas som politisk trollkarl och dockmakare. Det är så. Och ja, det är ju inte så där skitsvårt egentligen. Det är konstaterat då att ja den här lilla blockaden av Suezkanalen kommer väl att höra av sig här vad det lider och fråga det vad det blir brist på först för någonting. Det är naturligtvis någon som har tänkt på det också. Det är båtar som befinner sig på exakt fel sida. De här som ligger i kö nu är naturligtvis Man har inte missat den detaljen. Det kommer finnas någon form av komponent här, alltså till någonting. Eller någon form av resurs, någon form av tillgång. Det ska inte heller uteslutats att bland containrarna på den här rätt så väl tilltagna båten, alltså 400 meter lång. Inte osannolikt finns ett antal människor i containrarna också. Och det vore väl för jävligt om det drog ut för mycket på tiden i den här ändan. Men samtidigt så, ja, det är så att individen måste ta sitt ansvar i en eller annan omfattning. Och Det gäller såväl de här som sätter sig på de här båtarna som de som ser till att det är möjligt. Så är det också. Men vi får hoppas att det inte är så i den omfattningen att det här blir någonting riktigt dåligt. För tro mig, vi kommer att ha tillräckligt med upprörande och dåliga saker att hantera utan att önska mer. Det är alldeles säkert på det viset. Eller på så vis. Det är naturligtvis så att USA tycker en sak och England tycker en sak och EU tycker en sak och Ryssland tycker en sak och Kina tycker en sak. Och Det här kan man ju så att säga politiskt sett använda för att spela upp de här olika kulisserna. Och Man kan säga så här att när det vankas exportstopp för coronavaccin gällande AstraZeneca och eh, USA faktiskt har en massa sådana här vaccin och eh, ja, vad de där rör sig och inte rör sig, det verkar ju mer eller mindre helt oklart och det blir ännu värre alldeles strax, ska vi se. Och ja när Boris Johnson och gänget då tycker att ja, nej, men det är dags för obligatoriskt vaccin för sjukvårdspersonal. Mm. Ja, det är det ju omöjligt att säga nej till för de som ja, är vaxförespråkare i alla fall. Det kan de ju inte säga nej till. Sjukvårdspersonalen måste ju vara vaccinerad så de inte sprider smittan som sprider sig ändå, men ja, det, det får vi lämna än så länge. Så här alltså, ja. Men rent argument, argumentationsmässigt så... Det måste spelas på det här lätt imbecilla sättet för att det ska liksom tränga igenom. Ja, hur som helst, då blir det ju inte läge för att exportera lika mycket i alla fall om de måste ta det på hemmaplan. Och vem vet, det kanske till och med familjerna till de här sjukvårdspersonalen måste tvångsvaccineras också. Så kan det ju vara. Då finns det ingen som helst möjlighet att exportera det här. I så fall. Och vem vet, kanske till och med förpackningarna visar sig vara något effekt Då går det, inte, då går det absolut inte att administrera ut det här. och det är, Dessutom är det redan en rätt påtaglig brist i produktionen av det här. Och, och det är ju väldigt anmärkningsvärt alltså. Det är ju inte bra alltså. Det kan man ju inte tycka. Men vi tar en sväng över till eh, Tyskland i de här sammanhangen. Ja, det är så att det är en succé på gång för Atlantpakten där och President Joe, Biden, har varit mycket tydlig. Han anser att rörledningen är en dålig idé. Dålig för Europa, dålig för USA. I slutändan är det i strid med EUs egna säkerhetsmål, sa utrikesminister Blinken. Yes, ja. medan han träffade ingen mindre än NATOs nyvaxade generalsekreterare Jens Stoltenberg i Bryssel. Det var alltså Jens syster som såg till att sätta AstraZeneca-vaxet på paus i Norge. Ja, det är klart att det är glasklart här. Alla ser vilket som är bra och vad som inte är bra. Rättare sagt, alla ser att det är knäppt. Men man kan säga så här, det här är gjort för att folk ska bli tvungna att tänka efter. Och det blir de. De tycker att eh, det här är Kalanka helt enkelt. Men vad det gäller den här rörledningen så kan man säga så här att han... Eh, ja, Publikationen noterade Blinken sa att han kommer att varna sin tyska motsvarighet Heigo Maas om eventuella sanktioner vid deras första ansikte mot ansikte möte den 23 mars. Alltså igår, det gjorde han då. Och... Eh, Ja, Washington har motsatt sig det här projektet då, Nord Stream 2 och de anser att det straffar viktiga östeuropeiska allierade som Ukraina genom att helt förbigå dem som konventionell transiteringsplats. Då, man kör gaser igenom från Ryssland då för Ryssland till europeiska gasleveranser. då. då. Och ja, därmed berör man dem sårbar och nödvändiga transitavgifter. Ja, det säger ju vad du säger helt enkelt. Eh, ja. Blinken nämnde en amerikansk lag som krävde att USA införde sanktioner mot företag som deltar i Nord Stream 2-projektet. Som han sa, har potential att undergräva Ukrainas, Polens och ett antal nära partners och allierades intressen. Det blir succé för NATO helt enkelt det här. Nu. Mm. De klarar sig inte utan de, de, de tyska eller de ryska naturresurserna, så enkelt är det. Och det här har att göra med själva Natos uppbyggnad och fundament. Det här är ju en roll som Sverige har spelat under en bra stund. Eller om jag inte ska säga Sverige, på det är inte så att svenska befolkningen har spelat någon annan roll än vad varit jävligt lat i skallen liksom och den här underlåtenheten har möjliggjort framväxten av det här skitsystemet. Vilket då naturligtvis omvärlden kan tänka, tänkas vilja hålla oss till ansvar för. Men det får vi ju se och som sagt jag tror att våran insats och är internationellt rätt väl uppmärksammad men, men samtidigt är det ju då liksom det, det är ju lite grann som en giftorm. På det viset. Den alltså kan vara snygg och så men det är inte så farlig och tufft och sådär Men man vill ju gärna ha en glasruta emellan helt enkelt. Alltså. Det är inte så att man vill kliva i och ta tag i den och börja försöka. Ta... Alltså det där är lite så... Det är lite för mycket fortfarande. Så. Och man har inte riktigt koll på hur man ska hantera allt det här opinionsbildningsmässigt. Folk i allmänhet förstår inte i USA hur jävla illa det här är. Och för att tala om illa då och inte tala illa om, men ändå kanske lite och. Så har det då blivit struligt med det här Isis-spektaklet och Isis... IS-kvinnorna styr fånglägren med järnhand. Enormt och brutalt våld. Det är tankeväckande därför att eh, jag är förvånad och jag, jag tycker ju att Mito borde ju faktiskt göra en insats här. Det där är ju faktiskt eh, misogynt, att hålla på med sån här kritik alltså. Man, och, och kritisera kvinnor. och Det är lite grann samma tema som jag var inne på i ett annat relevant då med, eller ja när det gäller Göran Så alltså, Det finns kvinnor som inte är några moraliska föredömen. Man ska inte särbehandla och man ska inte hålla på med positiv särbehandling. Det är inga kvinnor som är mindre misstänkta än andra människor. Ja, vissa saker kan man ju tänka sig att det är föga troligt att kvinnor hanterar. på. Men, men man kan säga så här att när det gäller så att säga grymheter och så vidare så finns det ju med hänsyn taget till antalet kvinnor som har befunnit sig i positioner för att begå olika förbrytelser mot mänskligheten. Så är i alla fall representationen av sådana här som är rätt så... Om vi nu tar då Martanten där. Försedd med Nobels fredspris. Och anklagas nu för att ha begått en hel del övergrepp. Och en del andra moraliskt tvivelaktiga verksamheter också. Hur som helst, de här IS-kvinnorna då. Där under de senaste tre månaderna kan rapporten som har varit där nere kan inte komma ihåg hur många som blivit skjutna ens och organisationen Läkare Utan Gränser avbröt tillfälligt sitt arbete i lägret. Efter att en av dess medlemmar skjutits ihjäl i sitt tält 24 februari. Mm. Våldet har trappats upp sedan nyår och det är enormt och det är brutalt. Hjälparbetarna är livrädda och rör sig i lägret och gömmer sig ofta i tälten, säger Läkare utan gränser, krischefen där, Will Turner. IS är numera en kvinnlig organisation. Mm. Jaha. Men, men vad säger metoo? Men, vad, vad, hur funkar samtyckeslagen i ett sådant samhälle? Hur går det till liksom? Ja, och så vidare för att ge lite perspektiv på det då. Samtidigt har lägret blivit en central för IS-propaganda. Det säger Vera Mironova, terroristforskare på Harvard University, Utrikesbyrån. IS är numera en kvinnlig organisation. Nu gör de all propaganda, de samlar in alla pengar och allt vilar på kvinnornas axlar, menar hon. Mm. Och förekomsten av en sån här artikel, alltså värdeladdningen på information. Det säger någonting också om var vi befinner oss i utvecklingen av det här folkbildningsprojektet. Var befinner vi oss? Vi befinner oss rätt långt fram nu. Så den här typen, när man säger Ändå i sammanhanget rätt, inte små är de ju inte, men alltså det, är ju själv, det blir ju helt uppenbart när Carl Bildt, ur perspektivet att Karl Bildt och Hillary Clinton skriver artiklar om för att höja Raoul Wallenberg. För det första så publicerar man en sån idag så förstår alla att ja, men då är det någonting lurt med Raoul Wallenberg. Och Raoul Wallenberg fanns i Ungern under andra världskriget, det gjorde George Soros också och så vidare och båda två är bekanta med familj. Alltså, Kom igen, det spelar ingen roll, roll om man tittar åt för håll, ändå kommer det tillbaka. Det kommer att komma tillbaka till samma sak. Och här någonstans så kan man väl tänka sig då att även de här regnbågsrörelser, LBQ, HT och allt vad de heter, det här och det är grunderna i så RFSL och dess kopplingar till Planned Parenthood och det som är kopplingar till den sociala svenska ingenjörskonsten med Gunnar och Alva Myrdal och deras kopplingar till etableringen av kommunismen som grundades då med familjen Palme. Och så vidare i det här och ja, sonen Jans, Jan Myrdals benägna bistånd i de här sammanhangen och den kinesiske ambassadören som sedermera går bort telekominfrastrukturen i Kina och så, vidare och, så vidare och så vidare och så vidare. och så vidare Det är bara vad det är helt enkelt. Det kommer att bli precis som vi har sagt av det enkla anledningen det kan inte bli på något annat sätt för det sitter ihop alltså. Och man kan hålla på och skoja om det här bäst man vill och nu kommer vi tillbaka till sådana saker som är också bäst man vill fast för den djupa staten. Fast det blev inte som man ville då. Utan det är inte så lyckat med all den här avlyssningen i alla lägen. Ett av de lägena är nu. Det visar sig vara helt misslyckat. Det visar sig att den här enorma enkro affären alltså som man har tagit enormt mycket ja, kriminalitet, belagt enormt mycket kriminalitet. Det är väl sådär va. Inte så jävla lyckat i alla vägen helt enkelt. Det är så här intervju med Ekot beskriver advokaten Thomas Olsson och eh, det är kanske är värt att lite grann så här alltså. Det är inte många advokater som låter ha. Det är uppenbart. Och, eh, men någon kanske det finns. Det finns kanske någon inom rättsväsendet. Och eh, visserligen har han alltid haft rätt så udda klientel Olsson i fråga. Jag har haft en del advokatkontakter i mitt liv kan jag säga så här i olika sammanhang. Mer av ja, affärsrättslig sammanhang då kan vi kalla det för då. Och ja, massa sopper hit och dit sådär och det har stämts. Jag har stämt och andra har stämt och så vidare. Så det var massa sådana lekar. Men i alla fall, Olsson verkar inte helt tappad moraliskt. Faktiskt, men nog om det. Det är så här att Olsson påstår så här att när det gäller det här materialet, när det gäller den här jätteundersökningen, så är det närmast urskiljningslös massavläsning som saknar lagstöd. I det omfattande så kallade enkromaterialet har polisen i flera europeiska länder visat hur misstänkta planerat allt från stora drogleveranser till grova våldsbrott. insatserna har hyllats brett och får den svenska rikspolischefen att efterfråga fler verktyg för att komma åt digital kommunikation mellan brottsmisstänkta. Och där har vi det här molnet då som de vill ge polisen tillgång till. Nu är det så här att det kanske inte är så där särskilt lämpligt faktiskt, för det kan missbrukas. För det har uppenbarligen redan nu missbrukats i det här. Och De vill alltså skapa en laglig grund för någonting de redan har hållit på med hela tiden. De här systemen är alltså framtagna för att göra just det de gör. Och När de kommer med sådana här förslag, då innebär det att någonting är de i hasarna. Och eh, ja... Men nu hävdar alltså Thomas Olsson och hans kolleger i en 19 sidor lång till Göteborgs tingsrätt att bevisningen strider mot svensk lag och kränker den åtalades rätt till en rättvis rättegång och att den därför borde avvisas. De skriver att polisen har trängt sig in i telefoner och avlyssnat ett stort antal personer i realtid utan någon som helst brottsmisstanke. Enligt de här advokaterna strider det mot den svenska lagen om hemlig datavläsning på flera punkter. Och enligt Olsson då så lär den franska avlyssningen också ha skett utan något godkännande från svensk domstol, vilket han menar utgör en kränkning av svensk suveränitet. I det kan vi väl lägga till då att systemet med Five Eyes går ju faktiskt till stora delar ut på att man ber någon annan nation avlyssna. Det man inte får avlyssna själv på hemmaplan. Och sen byter man bara det här. Det är ju som själva grundupplägget med den där. De där dumheterna. Och den som så att säga, sitter på kontrollen över allt det här är den som regisserar det här. Och det här går tillbaka då ända till tiden före den, det andra världskriget. Och det här Yokuza-avtalet. USA, alltså. UK, USA. Det är sån historia som vi har tagit upp på föreläsningarna också och tagit upp i skrift en miljard gånger höll jag på att säga men många, många fler gånger än vad jag har ja kan komma på alltså. Polisen tycker alltså att det här är för jävligt nu alltså och ja, vi kommer ju helt säkert bli varse en hel del såna här rättsliga övergrepp som har för sig gått. det är Alldeles jättesäkert. Och man får nog eh, tyvärr konstatera då att de mesta av de här grejerna som upptäcks ändå har sin rot i det onda. Och där det onda frodas. Och Vi behöver väl inte leta igenom oss efter den adressen kanske. Inte på den här jorden i alla fall. Men för att göra det här med kriget och handelskriget och restriktioner för covidvaccin och så vidare. Så ja, det blir ju fantastiskt helt enkelt. Det blir bara bättre. Och ja, mycket är fortfarande oklart kring det som internationella medier beskriver som ett vaccinfynd i en italiensk fabrik i helgen. Eh, jaha, exempelvis är det inte klarlagt ifall vaccinet var tänkt att exporteras utanför EU? Nej, enligt den italienska tidningen La Sampa var doserna eventuellt avsedda för export till Storbritannien enligt Bloomberg. Va? Det var ju konstigt här nu. Jaha, ifall det visar sig att vaccinet var tänkt att exporteras bör frågan om ett exportstopp diskuteras och anser franska företrädare, som är källan till uppgifterna, Mm. Ja, tid, tidigare under onsdagen lade EU-kommissionen fram ett förslag som ska göra det möjligt för unionen att stoppa export av covid covidvaccin under sex veckor. Och Fantastiskt! Tio, tio, alltså tiotals miljoner doser av Astras vaccin hittades i Italien. Eller tänkte de sälja det svart? Var, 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 är det inte konstigt? Eller kan det vara så att det här är opinionsbildningsteater för att få folk att fatta vad det är som sker? i omvärlden runt om. Ja, någonting är det ju. Och eh, ja, det här folkbildningsprojektet rullar på. Vi gör det vi gör. Och vi är djupt tacksamma för att ni gör det ni gör genom att följa kanalen, genom att be era vänner göra detsamma. Prenumerera och eh, att ni eh, skänker gåvor på Swish och Patreon, att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni följer telegramtjänster och ja, ni är fantastiska helt enkelt. Det har aldrig varit bättre och det här blev ju inte ett dugg kort naturligtvis. Inte den här gången heller. Ja, vi får väl se om vi klarar oss ända till fredag. Det är som sagt, det händer mycket sådana här täta saker nu. Nätet blir ju bara tätare. väver blir bara tätare på säcken. Och ja, det ramlade inte ut några påsar tidigare. Nu kommer de inte ramla ur, det är helt säkert. Det är dags för uppvaknandet. Det är dags att människor börjar förstå i en allt större utsträckning. Medierna har stackel på sig. Det är ingen snack om den saken. Carl Bildt han ville aldrig ha det där jobbet. Inte en chans. Det är uppenbart bortom alla möjliga tvivel nu alltså. Vad det här är för någonting. Och Vi här i Sverige har ju en ganska så väl tilltagen roll att fylla i, eller ur ett geopolitiskt utvecklingsperspektiv, för förståelsen hur fan kunde det bli så här? Helt enkelt. Och Det är bara att ta tag i det och som sagt, stort tack och vi får väl se om vi klarar oss det är ju rätt så dramatiskt det här med Wisconsin till exempel. det är ju så att säga, Nu är det utredning där och ja, det är ju vad det är. Eller för med sig vad det för med sig helt enkelt. Och ja, vi får väl hoppas att vi får en trevlig onsdag och att vi hörs på fredag. Och vid uppkommen nöd då så hörs vi imorgon. Okej, okay. eh, trevlig onsdag kväll.